här var det jävligt trångt. Det får jag köra eller? Du ska köra. Jag såg den röven med den. Ja. Kan du det belgare? Kan du köra på ja. Det är nog en... Nej, det var en byggnad där bakom. Var var vi nu någonstans? Karriär, Malmö. Det stod inte ens här. Eftersom inte vädret tillät middag ute idag så blev det en god kyckling. Kycklingkorma i husbilen istället. Och så lite leftover sangria här till mig och en merlot till Karo. Supergott. Och så har vi en som alltid tror att hon ska få våra mat också. Men du får inte det. Du får inte våra mat. Idag är det definitivt den varmaste dagen hittills. Alltså det är helt klarblå himmel och så fantastiskt skönt alltså. Och idag har vi städ och tvätta bland annat. Släppa in sommaren. Det är jättevarmt här mot fönstret nu. Det finns en liten här och så finns det stora. Själva plats är en liten tror du? Ja, nu är maskinerna laddade här inne i tvätterian. Och vi tänkte vi skulle gå och äta nu för vi är hungriga. Ja fan, det tar ju bara 29 minuter. Nu tappar jag Carola där för att jag börjar pilla med kameran. Men nu ska vi ner till ett kycklingställe här. Här har de allt möjligt med kyckling. Och nu har vi stoppat in alla kläder och sängkläder i en torktumlare. Och det gick att välja tid där också. Så vi fick 50 minuter där. 27 euro för alltihopa kostar det. 2 maskiner tvätt och en maskin torktumlare 50 minuter. Nu ska vi in och käka här. Här är mycket folk. Det är populärt här. En sån där skulle jag vilja ha. Men jag skulle vilja ha med kolslå. Då kostar den 3,25 vet du. Ja, fan. Och sen vill jag ha lite såser och grejer här också. Curryketchup är ju gott. Rockford är ju gott. Jag hamnar bredvid ett bord här med ett par som har en sån här jättestor typ kamphund. Hoppas han är snäll. Han är stor, huvudet är lika stort som mitt huvud. Jag trodde du gillade sådana här dippar. Ja, men jag måste ta en massa. Men älskling, vet du vad? Vi kan flytta bordet dit och sätter du där bredvid mig så har vi ju sol bägge två. Och jag skäms inte. Oj. Dos roast chicken. Chicken, okay. Pero one fries and one coleslaw, okay. Ja. Vad sa vi nu? One mostamel, Mostamel, ja. okay. Ska vi ha en Rockford nu? Ja, det kan jag. Och en Rockford. Okay. Ketchup include? No, it's a part. Aha. One ketchup, okay. Muy bien, finish? Okay. Permiso, thank you. Tänk att få en puss utav den vovven. Herregud, han slickade över hela ansiktet på henne. Jag fick en egen skål. Jag var jättetörstig. Nu ska vi kolla våran webbkamera här. Jag har haft problem med den, men de sista dagarna har jag fått det att funka faktiskt. Ska vi se. Bara för jag säger det nu så får jag väl inte det att funka. Lille Harley, han ligger på golvet.
Och Alice ligger uppe i soffan. Men det viktigaste egentligen det är att se att Harley är på golvet så han inte hoppat upp till Alice. Och så såklart att ingen annan är där också. Och så kan jag vrida kameran hur jag vill nu. Så jag kan få den att vrida ut genom fönstret mot entrédörren. Om jag vill också. Det är görsäkt med en webbkamera så att man kan kolla. Nu är jag hungrig. Ja, jag också. Är du också Jag börjar bli hungrig? lite hangry snart. Lite hangry till och med. Just det. Det är tur att det är mat på väg då. Nu sätter jag på mig mina Roy och Boom. Vad det står. Roy och Boom. Eller vad det står. Ja. Roy och Boom. Roy Boom. Vi lämnar Ray-Ban hemma och tar på oss Roy och Boom. Jag kan säga idag är det nog fast den finaste dagen vi har haft Ja, det här är faktiskt. så varmt har vi inte haft förut. Nej. Fint har vi haft men inte så här varmt. Nej, men så blåser det inte så mycket heller som det har gjort tidigare. Så att då blir det ju, de där 16-17 graderna i skuggan blir på något sätt varmare i solen när det inte blåser. Det är första dagen jag inte har någon tjock tröja. Jag har bara en Det är tunn bara en blus. liten tunn blus under. Som så- du fick av mig i julklapp. Ja, så en tunn jacka. Ja. Ändå fryser jag inte. Jag tog på mig en tunn tröja och så tog jag jeansjackan för jag har så bra fickor och alla grejer i jeansjackan. Men i vissa lägen så är det ju lite för varmt att ha jeansjacka på sig. Det här ska nog smaka så här. Turn a heartbreak night to a V-up suite. I'm the kind of girl who can shift the vibe. Turn a simple move to a hold your ride. Try to slow me down, baby, that's too late. I am moving through love. Universe at premium rate. If I say the word, then it's already happening. It feels so fast. Got the whole world telling me no doubt, no fear, you can't hold me down. It's my time now, baby. Watch me take that crown. I'm the kind of girl who can Oj, reach nu the kommer det vatten här world. då. Men inte där. Nej. Det gör det säkert nu bara för att jag säger det. Stupröret. Ja, vi får se om det funkar. De här träden här är lite låga här. Ja, de får man passa sig för. Ska du inte ha upp markisen lite så vi ser lite? Jo. En jäkla stor mås. Måsning, måsen. Om 400 meter, sväng höger, sen sväng höger. Ja, då drar vi en sväng till Mercadona. Det här blir sista gången, tror jag, vi besöker Mercadona och Spanien denna resan. För nu åker vi tillbaka upp i Frankrike igen. Upp säger jag, men det blir ju österut i Frankrike. Och då börjar vi igen på Argel-Sumer där vi var sist. Kolla mimosan. Ja, mimosan börjar blomma här nu. Speciellt där solen har varit, ser man ju. På solsidan. Sväng höger, sen sväng höger. Sväng höger, sen sväng Vi höger. ska väl ändå inte svänga höger? Nej, nej, det ska vi inte. Vad ska hon nu då? Jag vet inte hur länge vi har varit i Spanien nu. Är det en vecka ungefär eller? Drygt. Ingen aning. Kanske. Ja, det är nog lite mer är det förresten. Ja, jag vet inte. 1,5, nästan 2 veckor. Ja, ingen aning. Och idag är fint väder. Och igår var fint väder också. Ja, gud ja. Nu går en liten farbror. Ja, Men vad går du då? Men vad går du? Vilken duttig pojke? Varför tittar du på mig sådär? Så brukar jag säga att det är när du är duttig. Ja. ja. Jag vet inte om kameran fångar det, men vi kör emot de här vita snötäckta alptopparna där uppe i Pyrenéerna. Här inne från bilen så syns de väldigt, väldigt bra. Jag vet inte om kameran fångar det egentligen, men det är väldigt vackert med de här snötäckta och så solen lyser på dem så det blir rejäla kontraster mot det mörka. Det ser ut som det är jättenära. Man kan tro att det är
Orter där uppe, det är det ju inte. Det finns inga skidbackar där. Men det är väldigt fint alltså. Här framme är parkeringen. Ageles Sumer. Ganska check parkering faktiskt när man fattar hur man ska göra det. Vi betalar med kort direkt nu då. Ja, precis. Sväng höger, sen sväng höger. När vi åkte härifrån för 2 veckor sedan, då spöregnade det verkligen. Ja, fasiken, det var som en sjö här ute. Jag skulle slänga soporna här. Jag fick Dagen innan hade vi jättefint vardag. väder här när vi kom. Sväng höger, sen sväng vänster. Här ska det vara smalt här. Sväng vänster. Sväng vänster. Jävligt smart. Ja, hon är inte framme. Ja. Måsen ligger och vilar det. Ja, måsen ligger och vilar där. Ska vi betala? Då är det en sån här check lite. Jag mår nog fan inte lite. Gör du inte? Ja, kanske om jag vräker mig ur. Du är så liten och smärtälskling så det får gå nog. Men jag kan ju gå ner här på trappstegen så går det kanske. Det är väldigt engelska. Nej, men vad fan, New Customer och alltihopa. Ja, men ta New Customer. Det gjorde vi förra gången. De har lagt ut Det är jävligt grus smalt här. här. Ja. I de här hålorna som var här. Ja. Har du koll på bakänden? Ja, jag tror att jag tar lite lunch, älskling. Jag hoppas det i alla fall. Man vet ju inte. Nej, det är inte helt... Oförrättat ärende. Det är inte helt 100 om man säger så. Nu mot den här vita sanden och när solen lyser på så ser hon ju jädrar vad kritvit hon blir. Blank och fin och nytvättad. Fantastiskt. Ja, men då ska vi gå in. Det ligger ju som ett litet kanaler med båtar, båthamn och restauranger. Tyvärr så är vi ute i fel tid förmodligen, så om vi hittar någonstans att äta, det vet vi inte. Men vi ska promenera in dit och se hur det ser ut i alla fall. Och så kanske jag kan filma lite där med. Jag ville dit sist men det var så dålig väder så då hoppar vi över det. Men nu är det dags för nu lyser solen och det är faktiskt varmt och skönt. Det här ljuger lite mina kläder nu. Jag behöver inte ha så mycket kläder. Men rätt vad det är när man sitter på en uteservering så börjar det blåsa lite och då kan det bli lite småkörigt. Massa båtar och såklart restauranger. Det gäller att hitta någon som är uppe. Massa turbåtar här verkar det som, va? Det var ju trevligt ju. Tror du? Ja. Nej, där hade de lite med. Det är många rejäla båtar. Tänk att ha haft en sån fräck motorbåt och så bo på den på somrarna. Och så åka husbil på vinter. Här är mycket stängt, men här är öppet. Här där det är sol. Ja, men jag menar... Nej. Kanske i olika tider, för det är just alla stolarna och borden är ute. Massa båtar. Har du någon mat här tror du? Vilken blå himmel. Nej, hon gick in igen. Tänkte jag att hon skulle komma till. Fasen vad gött, vi hittade ett ställe som har mat. Första stället. Han hade sån, vad heter det,
Som potatis som man har i Spanien. Tortilla. Men den här såg jävla god ut. Massa, jag tror som det var korv i och grejer. C'est så positivt. Allez, bonjour. Bonjour. La carte du restaurant et le menu. One large beer. Oui. Wine, glass of wine. White wine. White wine. Et un verre de blanc. Gratinerade musslor. Man får välja en Serrano-skinka. där och en där. Saint-Jacques, det är ju pilgrimsmusslor. Jaha. En entré Jaha, du får och två en rätter dessert. för det. Du får välja om du vill ha så eller om du vill ha så. 1890, is it two dishes? Ja, det är de två kostar 20,90. Soit ça, soit ça. Oui. Et à 20,90, Oui, oui. tout ça. Ja, det är alltihopa det. Nej, de två är dyrare än att ta de två. Ja, men det spelar väl ingen roll. Nej. Vi ska ha bägge. Moule gratiné, Du. Deux moules, gambas, langustin. du haut, Deux. deux. Très bien. Och nu är det sådär lurigt liksom. I solen är det jättehårt. Och så rätt vad det så börjar det blåsa. Och så blir det kallt. Men det var skitgott när vi satt oss där. Och vi beställde musslor som förrätt. Gratinerade musslor. Ja. Och sen var det någonting Räkor och... med thairis. Ja, det var lite konstigt. Jag vet inte om de menar att det är jasminris då eller? Ja, det blir spännande att se. Jäklar vad gott det såg ut det. Ja, vad gott det var. Ja. Det är havskräfta också. Räkor, 3 räkor och en havskräfta. Räkorna är ju som kräftor. Men älskling, Ja, det är en rejäl bajsrand i dem. ja, men de gillar man ju, vet du. Ja. Annars knastrar det mellan tänderna. Det är typ det värsta jag vet. Det vill jag spotta ut. Det är ungefär som att få äggskal i mun, tycker jag. Det vill man spotta ut att man har. Ja, om de har rejält med skit i då vill jag nog också få bort det faktiskt. När jag dör, då kommer ingen få äta min bajsrand. Det får vi hoppas att det är så. Vi har ju gjort det här på Carolas takterrass ett par gånger. När vi var där nere nu i somras. Grillade jätteräkor med vitlök och grejer. Men det är svårt för att man får skalet har en tendens att fastna. Och det är precis samma med de här som jag har köpt nu alltså. Svårskalat. Inte alla var inte det, tycker jag. En var det för mig. Det är så synd för man lite av köttet blir ju kvar på skalet. Ibland, men väldigt sällan så dricker vi en kopp kaffe efter maten på det stället vi har varit då. Men jag måste säga, jag tycker det är mycket godare att dricka kaffe hemma. Tout s'est bien passé, messieurs, dames. It was very, very good, thank you. Vad hette det nu? Thank you. Kommer du ihåg vad det hette? Nej, jag kommer inte ihåg vad det hette. Est-ce que vous voulez un petit café? No, thank you. Non, plus rien. Ja, för mig. Allez. Nu är det en snubbe som har startat upp motorerna på en av de här turistbåtarna här, så han lossar förtöjningarna så han ska köra iväg med den. Man kan ju tänka sig om de ligger där hela vintrarna och inte används speciellt mycket så måste det ju växa rejält i botten på dem alltså. Jag funderar på om de plockar upp dem och gör rent botten på dem emellanåt. Det är nog en sån där som man åker ut och kollar på delfiner och sånt. Dolphins står det där. Där står han och väntar på oss, skulle jag säga. Vad glad hon ska bli nu, eller? Ja, framförallt Alice, men Holly också. Men Alice skäller ju som fasen när man öppnar dörren. Han stod och väntade redan. Nej men, vad är det här för valpar?
Var är hon? Var är hon någonstans? Hon är inom barriärerna. Nej, men det var hon. Älskling, det viner i takluckorna. Som ni ser, kolsvart och vinden har tagit i som fasen. Det var vindstilla här för 1,5 timme sedan. Och helt platt vatten. Nu är det rejäla vita gäss där ute. Och vi ska lämna den här ställplatsen nu och tanka vatten. Och det gäller väl kanske att göra det så fort som möjligt, tror jag. För det ser inte så bra ut, om man säger så. Det kan nog bli regn ganska snart. Jag stänger den, älskling. Jag har tagit fram min regnkappa och hängt den där vid förardörren. Man vet aldrig, det säger bara pang och så kommer regnvädret. Så står man där och ska tanka vatten och hålla på som fasen och så börjar det spöregna. Fan, nu glömde jag den nyckeln där. Det kopplar vi in. Och så får man ett kvitto på de här stationerna. Det ser ut så här. Och så står det en kod där. 103752. Så slår man in den där och så bong, så startar vattnet. Så nu håller vi på att fyller med vatten. Och så kan man tumma toan där. Och så finns det vatten för att göra rent tanken där. Och det funkar bara om man har betalat. 3 euro kostar det om man bara vill tumma och fylla och sådär. Och då kör man in här. Ja, just det, ja. Jag höll på att glömma. Vi ska ju tömma gråvattnet också. Det har vi en hel del idag. Så öppnar man den kranen som sitter där. Tömmer gråvattnet. Så vi har ju bara några minuter på oss här. 10. Åh. Trycka 2 för det är definitivt. Vadå? 2? Definitivt, ja. Bollar. Är det bollar? Bollar i pinjeträdet. Det var här någonstans vi parkerade förra året. Ja, jag har också en boll på så det är ett annat trä. När husbilen stod var det vi stod förra året. Eller ja, vi stod här precis vid utfarten. På vänster sida där den vita bilen är, fast lite om trädet. Vi gjorde lunch. Här stod vi och gjorde lunch, ja. Ta andra avfarten i rondellen. Mycket campingar här efter. En svensk. Jag såg inte, han hade en bebis som försökte skjuta från solen. Och den första svenska bilen vi har sett. Ja. Här ligger restaurang Marino. Det blir skönt i och för sig. Nej, Vi åker inte Mandalin. till Frankrike för att träffa svenskar. Nej. Det har du helt rätt i. Mycket grejer här. Det här är nog en jävla kommers när det är semestrar. Så dina paradis att vara barn här på sommaren. Kan tänka dig. När det är så dött och tyst nu, allting, eller inte allt, men 90% stängt liksom. Och man hör riktigt ljudet från alla människor och Ja, på sommaren, ja. ja, på sommaren. Folk har varit nere vid stranden hela dagen och så ska de upp och äta här och alla barn och Fan vad smalt de har gjort det här. ja, det är väldigt smart. Onödigt. Och så rejäla kantstenar och räcken och grejer. Som gammal farbror som Ja, livsfarligt. så hysterisk. Det är livsfarligt. Ta tredje avfarten i rondellen. Och typiskt. Vadå? Nu lämnar vi Argelé. Argelès-sur-Mer. Nu har vi lärt oss att det heter Argelé-sur-Mer, inte Argeles som jag säger. Argelès. Argelés, det låg en camping där. Argelès. Titta vad du kör, älskling. Oj. Fan.
Jag kollar på Du är så campingen. jävla vimsig. Ja. Ja, den såg ut som var öppen, för grinden var öppen. Kara kan bara koncentrera sig på en sak i taget. Ändå är det de som får köra. Ja, det är ett under. Jävlar vad den blommar där, eller? Där ligger en stor bajspåse. En elefant som har skiter där. Det här stället som vi åkt förbi nu, det är det mest campingtäta området i Frankrike, tror jag. Det är campingar precis hela vägen. Stora campingar alltså. Det är 50. Extremt stora campingar. Bakom de här träden och murarna hela vägen är det campingar. Campingar på bägge sidor. Ja, nu är vi inne i... Ta första avfarten i rondellen. Nu är vi inne i Saint-Cyprien. Jag vet inte hur man uttalar det. Saint-Cyprien. Det här andra stället vi var på, det uttalar man långt ifrån vad vi gjorde innan vi visste hur man uttalade det. Så, ja. Första skulle du ta. Oj, var det fel? Fan också. Tänk att du inte kan koncentrera dig lite. Ja, och tänk att du ska kommentera hela tiden. Det skulle ju inte du ha gjort. Nej, jag tror faktiskt inte. Nej, det gör du aldrig. Jo då. Nej, aldrig. Men inte så jävla ofta. Jo, det gör du. Hela jävla tiden. Kebab Royal. Så vi ser, det är hela 750 meter. Det var långskott, så vi får se. Jag har ingen aning om. Det var på Park for Night, fanns det en parkering här som de rekommenderar. Så jag tänkte vi kollar. Jag ligger inte långt ifrån den här restaurangen där vi käkade musslor sist vi var här. Så det är klart, det ligger ju jävligt bra till. Jag ser 2 husbilar där borta. Nu har vi ju fulltankat också, så det är klart. Kan man ju stå en natt eller 2. Om det är tillåtet. En 2 meters bom där, så länge den är öppen går det väl. Men... Ja, men vi kommer nog runt så det är ut på den sidan. Hoppas jag det. Man måste ju komma ut på något sätt. Undrar vad det här är för något. Det är en sån här Ta tredje partyställe avfarten på i sommaren. rondellen. Vad heter det? Ska du gå ut och kolla hur nära vi kan komma kanten? För jag ser ju inte. Kanske vi kan ställa oss där borta vid stolpen. Oj, vad nära marken man kom här. Det blåser bra, gör det. Men här ute ligger havet. Det blåser faktiskt i ryggen på mig. Han seglar med revade segel långt där ute. Vi har gärna snackat lite här och det känns som att jag vet inte. Men ibland så känns det inte rätt när man kommer till en sån här parkering. Och, Folk tittar så mycket på oss. ha? Jag tyckte folk tittar så mycket som åker förbi här. Stannar och tittar. Ja, det gör de väl i och för sig. Men så nu kommer du med förslaget att jag ska gå in och fråga. Turistbyrån ligger precis vägg i vägg här. Fråga om man får stå med husbil där. Jag vet inte om turistbyrån kan svara på det. Nej, men å andra sidan så är vi inte så fattiga heller så vi inte kan betala 11 euro. Nej, men jag tycker det är ju trevligt att stå här precis vid havet. Det hade varit skoj att se vad de svarar. Det är bara fråga. Ja, nu var jag inne och frågade. Jag tar på mig säkerhetsbältet här så då förstår ni vad resultatet blir. Nej, hon sa att man får stå där på dagen, men inte över natten, sa hon. Det är klart, nu är folk inte så... Folk gör ju inte som du och jag frågar om man förstår, utan folk står ju bara ändå. Ja, men det är det som är problemet. Jag känner också att det känns inte bra att stå här. Och flera anledningar.
Så, men det ligger ju ett ställe här borta och de tar bara 12 euro så att, Med allting. med allting. Det är ju skitbilligt. Men det var det att restauranger och grejer ligger precis över gatan här. Så det var ett ställe vi var på här alldeles över gatan och käkade musli. Det var skitbra där. Så tänkte det blir ju nära att gå och käka där. Men vad fan, det är inte så långt från det andra stället heller. Så vi åker till den andra. Bränner upp gräs. Var det där det stod? Skulle jag kanske? köra in där? Jag tror det. Jag tror att det där det stod. Är det campingcar? Där står det. Ja, det gör det faktiskt. Jag såg det när vi körde här. Då borde ju GPSen vara med nu i alla fall. Mm. Ja, det här stället var riktigt bra, det är vi på väg till nu. Ta andra avfarten i rondellen. Krångligt att logga in tyckte jag i och för sig. Ja, Men, men det har du gjort en gång så nu tror jag det finns kvar kanske på sidan. Där är en till skylt. Bra skyltat faktiskt. Vad står det? Så var någon som sa att den där maskinen visar att det är fullt ibland fast det är tomt nästan. det är så mycket Ta båtvarv tredje och avfarten i båtförsäljning. Herregud vad båtar det är. Kanske ska ta och gå in på en sån här marina och så byta in husbilen till en båt. Nej tack. Gud vad taskigt mot Frankelito. Ja, jag skojar bara. Där står det Area Camping Car. Sväng vänster, sen sväng vänster. Vad tror du fina vädret vägen då? Det är 17 grader ute nu. Ja, det är bara vinden som är kall. Det är inte kallt annars. Ja, men det är inte så kall vind. Det är bara det att det blåser så jäkligt. Jo, men jag vart ju iskall om fingret. Ja. Där står de. Plaisance. Ja. Den där har stått det som förra gången. Anna. Porte Plaisance heter det. Nu får du gå in på den där sidan. Ja. Easy Pay heter det. QR-kod. Du har en QR-kod där. Nu ska jag backa in Ska där. vi köra runt upp det här så slipper vi ta det så snett. För det finns så gott om plats att köra. Kolla, de har palmer på sina backspikar. Jag har satt upp en gardin så det syns slut. Gardinstånd. Lustigt, de hade en sån som gick upp. Det kanske inte funkar längre. Oj, det står en camper med släpkärra. Jag vet inte hur stor det framme är, men i och för sig. Det är rätt trevligt. Ska vi backa in som vi gjorde sist? Ja, gör det. Han har stått så jävla långt till vänster. Det är så konstigt när man ställt sig så. Du kan köra airfryern bäst fan du vill och du kan redigera bäst fan du vill. Nu har vi el. Ja, det har vi i vanliga fall också. Men det är klart att när jag redigerar så drar det ju en jädra massa ström. Det drar sjukt mycket ström. Jag vet inte. Det är programmen som gör och processorn i datorn som gör att det drar så mycket. Ja, men den här ställplatsen är grymt bra. Den kan jag verkligen rekommendera om ni är i de här trakterna. Saint Cyprian eller Jean Cyprian eller vad fan man kallar det. Här finns mycket restauranger och en del affärer. Och nu åkte vi hit till den här parkeringen för att kolla den och för att Carola skulle till apoteket. Så vi tog hundarna och gick en liten promenad och så fick hon handla några grejer på apoteket. Så det var väl ett av huvudskälen till att vi stannade där. Men vi såg den platsen i Park 4 Night.
Och den var ju rätt så okej på ett sätt. Men sen när platserna där man parkerar är så smala så att man inte får in hjulen riktigt innanför linjerna och sådär, så det känns inte bra att stå så. Det känns inte bra helt enkelt. Och då är det bättre att hitta ett annat ställe. Och vi visste ju att det här fanns, och det hade vi egentligen i åtanke att ställa oss här. Men så skulle vi till apoteket och då sa jag, då kollar vi den platsen där. Men här är ju jävligt bra alltså. Här kostar det, jag tror vi betalar för 3 nätter. Jag tog 3 nätter direkt och då betalar vi 33 euro 78 cent. Och då kan man fylla vatten och tumma och hålla på bäst fast man vill. Och skulle det vara så att man vill tumma och fylla under tiden här nu, så är det bara att köra bort dit och så göra det och så köra tillbaka och ställa sig här. Och här har vi backat in nu så att vi har soffan ut mot hamnen till, så att säga, så att vi kan sitta och titta ut mot hamnen då. Vill man åka på en utflykt så kan man trycka in det där att man vill lämna temporärt. Så man kan trycka koden och köra in igen om man vill. Vad vet du om det? Älskling, det är därför man kan välja. Ska du lämna permanent Jag skojar eller bara temporärt? med det. Jag vet, vi pratade om det sist. Det är rätt käckt. Det är många som gör det också. Nej, sluta. Vi har ju faktiskt sett några som gör det. De har åkt iväg och så kommer tillbaka. Kan du göra lite kaffe nu? Ja. Jag ska göra kaffe. Jag savear den här kvittot där. Men har man sparat så kan man gå in på den appen sen, eller den hemsidan, så kan man se alla ställen man har varit på och så. Det heter EasyPay, betalsystemet. Utsikten går inte av för hacket faktiskt. 11 euro, det är ju... Det är lite för varmt kaffet när man precis har... Yeah, I'm feeling tipsy. I'm on the move. We're getting frisky. We're in the groove. Vilka härliga gamla hus det var här. And the music is on fire. De här var ju fina. The lights are Här kan man ta en liten kall sen. turning.